Happy Christmas heter låten som vi spelade alldeles nyss. Jag kan ta den här också, man vet vad jag ska säga. Det är en riktigt bra jullåt, tycker jag själv. Jag har lyssnat på den många år. Och snart är det jul igen. Det är inte så långt kvar till den 24 december. Och det är kul. Ja, verkligen. Det kan jag hålla med om. Men än är det inte jul. Det är inte riktigt jul än, eller hur? Nej, inte riktigt än. Nej. Så jag tycker vi ska fokusera på det vi har framför oss ikväll. Nämligen konserten i Albin Tyks igår. Genom en stor applåd. Thank you.
Ja, traditionen är ju till för att bevaras, eller hur Isabella? Jajamän, då är jag med. Ja, därför ska vi alltså spela en låt som vi brukar spela varje julkonsert. Ja, om jag säger så här, vi brukar alltid öva på parti som är upptakten till 117 med flöjt, klarinett och saxofoner. Nu vet jag vad du pratar om. Vilken är det då? Det var Disney Time. Det är ju Disney Time. Jajamän. Det är en stor favorit bland många här i orkestern, måste jag säga. En personlig favorit också. Ja, precis som vi sa, då ska vi spela Disney Time. Luta tillbaka och njut. Thank you.
De tackar vi jättemycket. Men näst på tur har vi en låt som nämligen är ny för i år. Den är skriven av en man som hette Gustav Holst. Och han var en väldigt känd kompositör. Han komponerade nästan över 200 olika låtar. Och väldigt många av dem var komponerade just för en mästare som denna. Nu låten jag ska spela är tre sina jullåtar. De är skrivna utav Gustav Holst som Isabella precis nämnde. Och den är gjord för liksom orkestrar precis som den är. Ja. Thank you.
Det är så vanligt här med tekniken. Tur att du är här, Jonathan. Ja. Härligt att se så många här. Jag är Pernilla Magnusson som är en av våra ordförande för den här föreningen. Och som ni förstår så är det här ett kanonuppdrag att hänga med ett gäng härliga ungdomar igen på stället. Dels har vi ju orkesterdelen här och så har vi ju en drillkår som kommer smyga med här. Totalt över 120 ungdomar. Helt fantastiskt. En stor applåd. Och allt det här görs inte självt. Vi har ju väldigt mycket bra ledare och väldigt underbara föräldrar som ställer upp i gott och torrt. Men vi har en liten speciell grupp som står oss med varmt om hjärtat. Och det är ju MUNS, Mjölby ungdomsmusikårs stödförening. Och de brukar komma på besök så här varje julkonsert. Och jag tror faktiskt att jag ser Per Moberg och Birgitta Valva som kommer smyga här. En varm applåd till MUNS. En stödförening för att hjälpa till praktiskt och ekonomiskt. Och
under årets lopp så har det blivit på en tradition att som mums överlämna en julgåva i samband med konserten här. Sen var det ju det där, ja, att vi är ju då 275 medlemmar och som sagt då alla är välkomna. Och jag vill rikta då ett stort tack till alla er medlemmar. Det är ni som gör att vi kan överlämna den här julgåvan. Så ett jättestort tack. Sedan måste vi från MUMS här gratulera de här alla till framgångarna under det här året. I juli var musikåren i Hallstedt och tävlade där man då fick en andra placering i konserttävlingen och en första plats, tvärtom, Andreas. Andra plats i konsert, nej, i marktävlingen och en första plats i konserttävlingen. Inte nog med det, vid blåsmusikfestivalen i Linköping i då SM i blåsmusik ställde man upp i högsta klassen och där mötte man två vuxenorkestrar och där klippte man hem en silvermedalj. Det är stort! Ja, då så, Camilla. Då ska vi väl se om jag har någonting här någonstans i fickan. Då har vi en liten julgåva här. Och årets julgåva är... ...35 000 kronor. Europa, så att, ja, det är bara att fylla på. Ni är välkomna, nya medlemmar. Till sist då, jag önskar vi god jul och ett kort nytt musik. Tack för oss! Det är så att ni är väldigt viktiga för oss och ni hjälper till och hoppar in ifall vi behöver hjälp med både det ena och det andra. Och som här slantarna är ju väl, har vi ju många hål att stoppa i. Och vi vill göra mycket i den här föreningen. Vi vill utveckla oss och vi vill åka på resor och sådär. Så stort tack! Förra året när MUMS överlämnade en gåva så ville de öronmärka den till Sven Jönssons minnesfond. Och det leder oss över lite på att förra året var första gången vi delade ut Sven Jönssons stipendiet här på Rundkoncernen. Vi har tidigare gjort det på årsmötet. Så att jag tar med min kassör, Fredrik Collin, så ska vi ta tag i den delen också med en gång här. Och för er som inte riktigt vet vem Sven Jönsson var, så är det han som grundade orkestern. Och där har vi fått en fond i samband med att han gick bort. Den här fonden fyllde som sagt MUMS på förra året och genom året så har vi även fått ett bidrag från en gammal, eller inte gammal så, men en medlem som var med tidigare och som heter Göran Ståhl, som började i Mjölby och i Mjölbunds musikkår och vandrade sedan vidare ut i världen och har jobbat som proffsmusiker. Så att Sven Jönsson har betytt väldigt mycket för många och vi har även Anders Öhman här som sa tidigare idag som också har betytt väldigt mycket för den här resan man gjort i Mjölbunds musikliv. Så det är helt underbart. Då kör vi stipendiaterna.
Som ni förstår då har vi fått lite tillskott i den här kassan, så att i år tänkte vi uppmärksamma 3 stycken. Och då skulle vi gärna ha dem på scenen. Och i år så vill jag ha fram Hjalmar Ståhlberg. Jag vill gärna ha fram Sofie Claesson, vår drivare. Om vi börjar med dig, Hjalmar. En plikttrogen musikant, varit med i många, många år. Stått här längst fram, även om man sitter längst bak så kan man stå här längst fram ibland när man är solist. Och du har hållit i lite stämmighet och sådär och inspirerat andra till att bli duktig baritonist eller instrumentalist. Du pluggade upp i Ingesund, så att du har förkovrat dig vidare inom musiken. Men Andreas var ju knappt bara skickat sms, så står han här i klädd uniform. Ja. Så du får ta med ett stipendium hem till mamma. Stycke som heter God Jul. Det är lite mer traditionell julmusik, det är till exempel Karusellen, Tomtarnas julnatt och Gällerklang. Och 2 låtar till. Det kommer i ett arrangemang som heter God Jul. Nu kör vi. Thank you.
Thank you.
scenen hade vi lillgrupp 1, 2 och 3. Jag tycker vi tackar dem en gång till. Nu börjar jag faktiskt bli lite trött. Jo, alltså, jag börjar bli lite trött. Det är snö igår, jag är trött, så jag behöver lite kaffe, känner jag. Jag tycker ni ser lite ut också, lite trötta. Stämmer det? Ja. Då tycker jag vi tar en fika. Fikat finns ute i foajén och fikat är sponsrat av ICA Supermarket i Gällby. Ni är välkomna tillbaka om 15 minuter igen.